Den 19 juli gästade engelska division 1-laget Millwall, Gamla Ullevi, med bland annat den irländske VM-spelaren Stephen Reid i laget. Millwall öppnade matchen bäst och skapade ett antal chanser, bland annat en farlig nick som tar i utsidan av stolpen. Halvvägs in i första halvlek bygger Guys upp ett fint anfall på högerkanten. Bollen når så småningom fram till Stefan Wennberg, som helt fri med målvakten inte lyckas få till avslutet. Detta var inledningen till en stark Guys-period där Ivan Otterdal provar skott. Först en lurigt pressad frispark. Och sedan en bra volley i ett svårt läge. Millwall-spelarna visade stundtals dålig tumör. Här är det Lukas Maj som får känna på en vass armbåge från Londons hamnkvarter. I början av andra halvlek fortsätter Gais-dominansen. Björn Enqvist med en frispark, strax över. Millwall skapade inte mycket. Det här skottet var faktiskt en av deras bästa chanser. Duktige Lukas Maj vinner bollen på mittplan och spelar ut till Aram Ibrahim. Aram skjuter visserligen hårt, men i burgaveln. Gais får en sista chans att avgöra matchen. Återigen går skottet utanför och matchen slutar oavgjort 0-0. Millwalls beryktade supportrar var inte nöjda med sitt lags bleka insats. Millwalls manager Mark McGee var mycket imponerad av Gais spel. By them as a team, by their organisation, by the fitness and by their determination, their discipline, they were good.